rätt så mycket. Men i år är det faktiskt premiär, idag. Du var väl förra? Ja, det här är andra gången i år nu. Så att det brukar bli. Ja. Det är trevligt på sommaren. Och ja. Är det någonting särskilt som lockar ikväll? Nej, alltså det är väl mest att det är mysigt att sitta här och käka lite och lyssna på musik och så. Men ja, nej, det är nog mest omgivningen alltså. Vad tror du om vädret ikväll? Håller det sig? Ja då, det kommer att bli bara lite småstänk. Och om det skulle börja regna, spelar det någon roll? Nej, vi stannar kvar ändå. Är det något speciellt som du ser fram emot extra mycket ikväll? All musiken. I årets andra kväll på evenemanget Kul i juli i Helsingborg uppträdde Lasse Holm, Gert Längstrand, Frida Lundell, Glenn Borgqvist, Anna Paulin, Helsingborgs Lucia med tärnor. Vi har en höna. Ja. Ja! Och slutligen, gåsen. Ja. Ett av de finaste gatusunderhållningarna i Helsingborg. Kan inte tänka mig något bättre. Är det någonting speciellt som lockar just ikväll? Nej, inte speciellt, men att det är alltid bra artister. Det är alltid hög stämning. Det är alltid håll igång. Och det betyder mycket. Men nu är barnbarna här som bor i Revingeby annars. Så de hälsar bara på här idag. Och då passar vi på att gå hit med dem. Är det något speciellt som lockar ikväll? Ja, Lasse Holm faktiskt. Glad och pigg och härliga melodier tycker jag. Och så stämningen med alla familjer som är här.